Men vi ska inte glömma att det är filmlördag här i tvåan också. Medan TV1 sänder kvitt eller dubbelt så ska vi titta på en mångfaldigt prisbelönad film, Mephisto, som bygger på författaren Klaus Manns roman om Hitlertidens Tyskland. Vi får först en inledning av Nils Petter Sundgren. Afton. Den här filmlördagen ska vi visa en av 80-talets mest diskuterade filmer, Mephisto. Det är en film från 1981 som prisbelönades i Cannes. Den är regisserad av en ungare som heter István Schaab. Mephisto handlar om en skådespelare i 30-talets Tyskland som förförs av maktens och nazismens locktoner och som till sist går Hitlers ärenden. Filmen bygger på verklighetsbakgrund som behandlas ganska fritt. Författaren Klaus Mann, som var äldst av Thomas Manns barn, han skrev en roman som är förlagan till filmen och som har samma titel. Romanen Mephisto kunde inte ges ut för 1980, 30 år efter författarens död. Orsaken till det här långa dröjsmålet det var att boken ansågs vara ärekränkande för den stora tyska skådespelaren Gustav Gründgens, som var en slags förebild till huvudpersonen. Även Gründgens började sin bana som kommunist eller kommunistsympatisör under Weimarrepubliken på 20-talet. Sen blev han samarbetsman och nazist under Hitlertiden, allt för att främja sin egen karriär. Han var skådespelare och teaterdirektör alltså, och han var på sin tid också gift med Klaus Manns älsklingssyster Erika. På det sättet så kände Klaus Mann honom väl. Det blev med till snart skilsmässa, för det visade sig att Gründgens han var mera intresserad av herrar än av damer. Även på andra sätt så skar det sig mellan Gründgens och familjens man och familjen Mann. För när Hitler kom till makten så emigrerade familjen Mann, medan Gründgens stannade kvar i Tyskland och gjorde stor karriär. Han blev chef för Riksteatern i Berlin och han blev Görings favorit. Och Gründgens absoluta favoritroll som han kreerade med stor framgång, det var just Mephisto i Goethes Faust. Och det var precis den demoniska gestalt som förför Faust att sälja sin själ. Och på samma sätt så säljer alltså Gründgens sin själ. Både Göring och andra nazister kände igen sig i Mephistopheles, det ondas geniala ombud. Det kan vara intressant att veta så här mycket om verklighetsbakgrunden när man ser filmen Mephisto. I övrigt så fordrar den ingen förklaring egentligen. Utan snarare så stämmer det till eftertankar om konstens och konstnärens förhållande till maktens